1000 spänn. Jag kan hålla i vattnet. Nej, men jag kan hålla det själv. Men, ja. Alltså, jag kommer klara det, Magnus. Ja, men gör det då. Kör! Får man smaka lite först bara? Nej, det får man inte. Nej, det får man inte. Nej. Alltså, för att se. Nej. Hur det smakar. Ja, men det får du inte göra. Nej, du får inte det. Du får inte det. Du ska ta allting på en gång. Du klarar inte.